Jag är väldigt glad för möjligheten att arrangera dagens seminarium tillsammans med Tim Bergling Foundation, Mind och Kungliga Musikaliska Akademin. Det råder inget tvivel om att frågan om ungas psykiska hälsa är både aktuell och angelägen. Däremot så är den inte enkel. Och hur mycket vi än skulle önska det så finns ju inte heller någon enkel lösning. Men om vi tittar på skyddsfaktorer så är både musik och rörelse sådant som kan vara viktiga som skyddsfaktorer. Och jag hoppas att dagens seminarium kan bidra med ökad kunskap men också många nya idéer hur vi kan stärka ungas psykiska välmående och välbefinnande och hur musiken och rörelsen kan användas i det här arbetet. Somebody help me, I can't make this on my own. Lyckan att få hitta ett sammanhang där man kan uttrycka sig oavsett om det är ord eller rörelse är så viktig för att inte känna sig ensam. Psykiska besvär som ångest, oro och nedstämdhet, det har ökat i Sverige. Vi tror att vi är human doings, inte human beings. Så att minimera de kända riskerna som finns för barns psykiska välbefinnande och bidra till att de växer upp som trygga individer med god självkänsla och hjärna med hjälp av musik och rörelse, det kan bidra till att fler barn hittar ett liv värt att leva. I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Stuck in the middle and I'm just about to figure it out without you. Hej, kul att vara med. Välkommen hit. Varför är det så att unga människor mår sämre och sämre? Att vi rör allt mindre på oss och att vi jämför oss på ett ohälsosamt sätt genom sociala medier tror jag bidrar till det i alla fall. Och om man förstår på djupet vad fysisk aktivitet gör med en, om man förstår att det inte handlar om idrott, prestation, ta del av en mega hälsotrend, utan att det i grund och botten är något som människan som art är utvecklad för, då kommer den här förändringen som ett brev på posten. Det är min erfarenhet. Och det är jätteviktigt att betona att fysisk aktivitet handlar inte om att vara med i fotbollslaget eller springa maraton, utan fysisk aktivitet kanske är att gå eller cykla till plugget. Det kanske är att gå ut och leka på rasten istället för att stirra på sin telefon. Vi måste börja tidigt. Vi måste börja på förskolenivå. Ja, men det här att ge då en extra timme musik. Tyvärr så läser vi inte så ofta om att vi gör det. Även om vi vet att det kan påverka. Som i det här fallet så ser vi att stresshormonet kortisol har gått ner efter ett helt läsår när man får den här extra musiktimmen. Jason, Timbuktu, DKT. Varmt välkommen. Det allra effektivaste sättet att förlora sig själv, det är genom dans. Om man har förmågan att dansa som om ingen tittar, det är ju liksom, då är man väldigt nära de här största känslorna som kärlek och tacksamhet och sådär. Jag skulle vilja välkomna Charlotta Kamstedt. Vi tar alltid utgång i vad de unga säger sig behöva. Och nu i år så kör vi då det här Stories for a Better Day då, som handlar om att med musikens hjälp uttrycka berättelse och eget skapande där med kreativitet, musikskapande och som ska bringa välmående då. Men det som är fantastiskt i det här projektet är att eleverna får jobba med Aviciis originalstämmer då på Wake Me Up och den här låten Without You som hördes fantastiskt. Vi började med engelskan där vi analyserade en av Aviciis texter för att få inspiration.
Jag tycker att musik bara är ett bra verktyg att använda för att förmedla känslor bara genom att göra en melodi till exempel. I den forskningsbaserade metoden Dans för hälsa så erbjuder vi kravlös dans 2 gånger i veckan efter skoltid. Och syftet är att genom en regelbunden rörelse i ett socialt sammanhang lyfta fram och arbeta med kroppskännedom och identitet som i sin tur ger välbefinnande. Carolina Klyft! Skulle gå in på en fullsatt arena och ni vet fjärilarna bara fladdrar omkring och man tänker hur ska jag klara av detta? Men just att musik kan ge sån stöd och sån kraft. Och det följde med mig sen under hela idrottskarriären som sagt de här orden. Och det här är inte Aristoteles, det här är från Disney liksom, Lejonkungen 2. Så att det är inget super liksom, avancerat, men det kan vara enkelt. Och numera arbetar jag som verksamhetschef för Generation Pep och vi arbetar för barn och ungas hälsa och där rörelseglädje är grundbulten. Och vår vision är att alla barn och unga i Sverige ska ha viljan och möjligheten att leva ett aktivt och hälsosamt liv. Är det finns det inget bättre så är ju det faktiskt dans och musik som faktiskt kan inspirera till det.